Nej, det har du inte. Bra! På sjätte plats med 89 poäng. Jonas Eriksson. På femte plats med 71 poäng. Jakob Pettersson. Något antal av årsviterna. På fjärde plats med 66 poäng. Martin Karlsson. Nu jävlar Anton, nu sitter den. Tre stycken kvar. På tredje plats. Det kommer. Med 48 poäng. Gustav Karlsson. Ja, vänta. Tippingen håller. Jag tror att Anton har det. Jag tror att Anton har det. Syns som att Anton har rosa här genom kameralinsen. Anton har rosa. Han har. Som en flicka. På andra plats. Med 27 poäng. Han har den. Max Lagerlund på sig! Ja! Anton! Ja! Äntligen!